Fortsätta igen. Hitta tillbaka till din plats. Vi ska ta ett bibelställe till som talar om det här med Guds existens. Ifrån Jeremia kapitel 23. Vers 23. Då säger Herren så här genom profeten. Är jag en Gud endast på nära håll, säger Herren, och inte en Gud också långt borta? Eller kan någon gömma sig på ett så hemligt ställe att jag inte skulle se honom, säger Herren? Är jag inte den som uppfyller himmel och jord, säger Herren? Halleluja. Så Gud är både i den meningen långt borta och nära samtidigt. Gud är den som uppfyller himmel och jord. Och som vi läste förut, att himlarna, ja, himlarnas himmel rymmer dig inte. Så Gud är, som vi har sagt, närvarande överallt. Och här, precis som vi talar om, att det går en definitiv skillnad här mellan skaparen och det skapade. Vi är tidsbundna. Och jag refererade även till djävulen där, alltså andevärlden. Och det är likadant här, vi kan tala om änglarna, de här tjänsteandarna, eller att de är ju också skapade varelser, och därmed kan bara en ängel kan inte vara, stå inför Gud i himlen och vara på jorden samtidigt. Va? Att de sen kanske kan flytta sig på ett sätt som vi inte har en aning om, det är en helt annan sak. Och hur lång tid tar det för dem att flytta sig? Ja, det vet vi inte heller. Men det har inte med saken att göra. Om de än kan flytta sig blixtsnabbt från den ena platsen till den andra, så är poängen fortfarande just att de måste flytta sig. Alltså att de inte kan vara på två platser samtidigt. Och det är också viktigt att liksom se det. Det finns en intressant berättelse i Daniels bok 10. Som jag tänkte, vi går inte dit, men för den berättelsen belyser ganska väl just det här. För där står det om att Daniel, han började söka Gud och han började be till Gud och fråga angående framtiden för sitt eget folk. Och han gick in i en sorts fasta där han avstod från viss mat. Och så dröjde det 3 veckor innan han fick svar. Och när han fick svar, då fick han det med besked, för en Guds ängel kom till honom med ett budskap från Gud. Men det som är intressant, det är vad ängeln säger när han kommer. För det lyfter lite på förlåten som vi vanligtvis inte ser. För då säger han så här, att redan från första dagen när du bad, eller när du vände dig till Gud, säger han, så sändes den här ängeln iväg, alltså som ett svar på Daniels bön. Så svaret från Guds tron kom egentligen omedelbart. Han gav en budbärare i uppdrag att bära svaret till Daniel. Men så säger han så här, att fursten över Persien kom och stod mig emot i 21 dagar. Om vi ska vara lite banala, så kan vi säga traffic jam, alltså det var lite stopp i där, va? Han kom inte fram. Precis som vi kan bli hindrade i den här fysiska världen av olika saker. Eller hur? Vi kan ju hindras att nå fram. Och det kan ju till och med vara så att folk, alltså om man skulle vilja, så kan man ju ställa sig i vägen och hindra någon att gå hit eller dit. Eller andra faktorer som kan hindra oss att ta oss dit vi skulle vilja ta oss. Va? Vi blir, det var därför jag är lite sådär jämförde med trafikpropp, alltså att man kan ju bli stående i några timmar i en kö som man inte alls hade räknat med, utan det dök upp, va? Och precis på något sånt sätt så
så säger han alltså att han stötte på en kamp. Han stötte på en situation där han inte kom igenom omedelbart. Han blev förhindrad. Och under tiden så gick ju liksom tiden här på jorden då. Och Daniel fick hålla ut i sin bön och sin fasta. Och först efter 3 veckor så kom det igenom. Och den berättelsen belyser på något sätt dels det här då att änglarna måste flytta sig från den ena platsen till den andra. Va? För de är skapade. Men också då att det kan ibland, jag tror inte man ska generalisera så, men ibland så kan ju naturligtvis det här vara orsaken för oss också. Varför vi får vänta på bönesvar ibland. Att det är saker som pågår i det osynliga som vi inte ser eller har direkt tillträde till. Liksom. Men det pågår. Och att det har satt igång en aktivitet därför att vi ber. I alla fall då, så Gud är då närvarande överallt. Jag tror vi har ett ord till här. Apostlagärningarna 17, vi ska gå tillbaka till det. Apostlagärningarna kapitel 17. Vi vänder tillbaka till Paulus tal här. Och då tittar vi nu i vers 28. Där säger Paulus så här. Ty i honom är det vi lever, rör oss och är till. Så som även några av era egna skalder har sagt, vi är av hans släkt. Är vi nu av Guds släkt behöver vi inte tänka oss att gudomen liknar något av guld, silver eller sten. Eller en bild som har kommit till av mänsklig konst och fantasi. Och det där var ju alltså det Paulus ville tala om. Men just det här, i honom är det vi lever. Och lägg märke till att här talar Paulus på ett allmänt sätt nu. Det här är inte liksom att vi är i Kristus, vilket är något speciellt. Därför att vi är i förbund med Gud, därför att vi har blivit frälsta, vi har kommit in i Kristus, vi har kommit in i Guds rike. Det är ju någonting som så att säga är exklusivt för församlingen eller kyrkan. Va? Men det här är allmänt att alla människor i världen, alla människors tillvaro sker i detta att Gud är faktiskt närvarande överallt. I honom är det vi lever, rör oss. Och är till. Så Gud är verkligen närvarande överallt. Men Gud är, och då vill jag komma tillbaka till detta med evighet och oändlighet. Alltså att Gud är gränslös. Och jag ska bara göra några små illustrationer här. Små och små förresten. Men därför att om vi tänker så här, ska ju bli lite vilda här. Om vi tänker så här nu att universum, jag sa redan förra gången att det är egentligen större än vad någon av oss kan fatta. Och utifrån allt vad vi kan förstå för närvarande så är det ju så att universum också expanderar hela tiden. Så att det blir större och större då. Men det ändå är det hur stort det än är. Även om det är större än vår förmåga att fatta, så är poängen ändå att det är inte oändligt. Någonstans har det sina gränser. För allt skapat är nämligen begränsat. Så det har sina gränser. Och om vi nu ska tänka så här, det här är egentligen nu bara för att illustrera någonting. Så det är lite på skoj, halvt om halvt också. Halvt allvarligt och halvt skoj. Så att du får ta det precis på det sättet nu då. Men om vi tänker så här då. Att, om vi tänker att vi skulle kunna då färdas liksom ut i detta universum, denna tillvaro. Liksom.
För att på motsvarande sätt finns ju en fråga i oss som säger, vad finns bortanför det? Precis som det finns en fråga, vad fanns före det? Så finns det ju också, vad finns bortanför? Vad finns bortanför? Okej, så låt oss tänka att vi skulle kunna färdas då ut till utkanten av universum. Förstår du, alltså, som jag sa nu, att det är lite på skoj här och lite på allvar. Men det är ändå något jag vill illustrera med det här. För att om vi tänker att vi kommer dit då. Och så börjar liksom nedräkningen, va? Ungefär som en järnvägsövergång. Tre streck liksom. Och så står det, snart slutar universum. Två streck. Nu är du närmare. Ett streck kvar. Nu slutar. Och så kommer till slut en skylt som säger här, slutar universum. Då är ju frågan, vad finns på andra sidan? Vad finns bortanför? För en gräns är ju en gräns just för att den avgränsar mot något då. Låt oss vara lite vilda här nu och tänka, okej, ja, men det osynliga universum kanske är större än det synliga. Så det fortsätter där på andra sidan. Ja, då kliver vi över det här staketet. Och så börjar vi röra oss ut i det osynliga universum. Vi lämnar det här bakom oss liksom. Och rör oss ut där. Och håller på liksom. Och kanske där också kommer till den ena gränsen efter den andra. Men vi drivs hela tiden av det här. Vad finns bortanför det? Så vi ger inte upp, utan vi bara fortsätter att färdas. Och tänk då den tillfället när vi råkar komma till nästa skylt som säger, här tar det definitivt slut. Och vi med darrande knän går fram till denna gräns och undrar, vad finns bortanför det? Jo, det vi gör då är att vi kliver över den sista gränsen, och det som finns är Gud. Och det som nu händer, det är att hur långt vi nu än färdas, så kommer vi aldrig mer uppleva en gräns. Det jag ville säga med den här lite halvt galna bilden då, det är att Gud är större än sin skapelse. Skapelsen är begränsad. Gud är obegränsad. Gud känner inte av några gränser. Och det är, som jag sa förut, att när vi får byta ut vår förkrympta, felaktiga stålmannen Guds bild mot en att ställas inför att Gud är oändlig. Gud är större än det största jag kan tänka. Det är det som ger oss sann gudsfruktan. Därför gudsfruktan handlar mycket om att överväldigas av storheten och majestätet hos Gud. Att jag står inför någon som är så stor, så gränslös, så mäktig. Det är inte konstigt om det börjar darra i knäna då. Det är inte konstigt om man känner sig som detta lilla sandkorn som David skrev om i psalm 8. Vad är en människa? Att du tänker på henne. Eller som det står hos profeten, en nypa lera är vad jag är. Ett stoftkorn i en stor tillvaro. Jag är egentligen så liten. Vad bryr du? Vad är en människa att du tänker på henne? Och det är inför detta, att det kommer in i våra hjärtan,
Gud har lagt evigheten i våra hjärtan för att vi på något sätt ska kunna ha en uppfattning om honom. Men inte ens vår förmåga att tänka i oändlighet räcker för att förstå Gud. Och det är inför den guden jag böjer mig. När jag säger att du är Gud och ingen annan. Du är majestätet. Du är skaparen. Du är den högt upphöjde. Det finns ingen som är som du. Det finns ingen som kan liknas vid Herren. Och därför så har det vi har talat om nu också betydelse för vårt liv och Guds tjänst, vår Guds bild. Att Gud är stor. Gud är oändlig. Det behöver få fylla oss också. Och syftet är inte bara att hålla på med filosofiska spetsfundigheter, utan att vi får möta Gud i detta att Gud är så stor. Gud är så överväldigande stor. Han har inga gränser, vare sig i tid eller rum. Det finns inte. Halleluja. Prisad vare Herrens namn. Det är inför Gud, i honom, som vi lever, rör oss och är till. Han ger liv, anda och allt. Halleluja. Amen. Okej, då ska vi ta en punkt till idag. Vi ska också tala om detta med Guds kunskap, som jag sa förut. Och då ska vi gå till första Johannes brev, kapitel 3 först. Kommer vi mitt in i ett sammanhang nu, för att det är egentligen ett uttryck här som jag vill att vi ska bara se på. Och det är i första Johannes brev 3 och 20 så står det så här. Vad det än anklagar oss för, alltså det är hjärtat eller samvetet då i sammanhanget. Men vad det än anklagar oss för, att Gud är större än vårt hjärta och vet allt. Ibland brukar man tala om det här med begreppet allvetande. Och det är ju bara att vända på de två orden, eller hur? Vet allt, allvetande. Det är ju bara att vända på de där orden. Gud är allvetande. Gud vet allt. Vi ska titta på nästa bibelord. Psalm 147. Psalm 147, vers 5. Står det så här. Stor är vår Herre
och väldig i kraft. Hans förstånd har ingen gräns. Så det är inte bara Guds existens som är gränslös. Hans förstånd är också gränslöst. Hans förstånd har ingen gräns. Och till att börja med så den självklara slutsatsen av det här, det är ju till att börja med Guds vetande i förhållande till skapelsen. Att Gud vet allt. Vad som var, som är och som kommer. Alltså att Gud vet allt. Vi läste ju förut att innan ett ord är på min tunga så känner du det här. Gud vet allt i förhållande till skapelsen. Både i förfluten tid, nutid och framtid. Det är det ena. Det andra som också det här innebär. Det som vi har talat om på flera olika sätt idag. Nämligen skillnaden mellan skaparen och det skapade. Att Gud är oändlig medan skapelsen alltid är begränsad. Och det betyder också att Gud vet saker som skapelsen aldrig kommer att veta. Därför att vi kommer aldrig att bli som han. Vi kommer aldrig att bli gränslösa som Gud är. Och som jag sa förut så är ju det, jag tycker för mig är det bara goda nyheter. För det betyder ju som jag sa att det finns ju någonting för mig som jag kan lära mig hela tiden. Att jag behöver aldrig känna att jag har kommit till en punkt, nu finns det inget mer liksom. Jo, det finns alltid något mer med Gud. Det finns alltid något mer med Gud. Så det är ju fantastiskt. Men alltså, och det finns ett bibelord jag är osäker på. Jag tror inte att det finns med på PowerPointen. Men du kan gärna få anteckna det i alla fall. Femte Moseboken 29 och 29. Vi kanske till och med ska slå upp det. Femte Moseboken 29. Och vers 29. Det är alltså sista versen i kapitlet. Och där står det så här. Det fördolda hör Herren vår Gud till. Men det uppenbarade gäller för oss och våra barn till evig tid. För att vi ska följa alla ord i denna lag. Och det här pratade vi om förra gången. Att det är det fördolda som kan bli uppenbarat. Och att Gud vill uppenbara sig för oss. Att han vill uppenbara sina sanningar för oss och så vidare. Saken är bara att när vi ser det nu utifrån den här aspekten så är det saker som är fördolda i Gud och som kommer att bli fördolda i Gud. Låt mig försöka med ett exempel bara att vi tittar på det, vad det kan innebära. Låt oss säga så här. Låt oss säga att syndafallet aldrig inträffat. Låt oss säga att det istället hade varit precis den utveckling som Gud sa till de första människorna. Var fruktsamma, föröka er, uppfyll jorden, lägg den under er och råd över den. Låt oss säga att det hade varit liksom bara utvecklingen fram tills idag. Att den här världen skulle ha varit styrd av människan under Gud. Att människan skulle vara Guds återsken i den här världen. Men att det definitivt var Guds rike som skulle byggas, inte människans rike. Och att den ursprungliga friden, harmonin och alltihopa det här fanns kvar i skapelsen. Ingenting hade någonsin brutit det. Om vi bara tar det som en föreställning att så var det. Om du och jag då skulle leva
i den tillvaron, leva i det riket där människan nu hade hunnit förvandla hela jorden till ett Eden. Och vi hade byggt upp ett Guds rike som var egentligen en fysisk avbild av det himmelska. Ske din vilja, så som i himlen, så också på jorden. Om vi hade levt där nu, vad skulle vi veta om Guds vrede? Ingenting. Därför att det var ju aldrig någon som hade sett det. Eller upplevt det. Så vi skulle inte förstå vad det var för någonting. Att Gud faktiskt kan bli vred över orättfärdigheten. Men även om inte vi skulle veta någonting om det, så skulle det ändå vara en egenskap som var dold i Gud. Därför Gud är densamme. Och det, på det sättet kan vi bara ta det som en liten illustration till det här. Att det finns saker som är dolda i Gud. Som inte kanske har så mycket att göra med att Gud inte vill dela saker med oss eller så vidare. Utan snarare det här att jag tror säkert att vissa saker kan han helt enkelt inte. Hur mycket frigjorda och upprättar och så vi blir. För det kommer ju alltid att finnas en begränsning med oss. Det är ungefär som man har sina egna barn när de är små. Man älskar sina barn. Och man vill verkligen ha kontakt med sina barn och allt det här. Va? Men du vet när de är 3, 4, 5 år. Så är det givet att man kan inte prata med vad som helst med dem. Eller hur? Och det har inte att göra med ovilja. Att jag vill inte prata med mina barn. Klart man vill prata med sina barn. Men deras begränsning sätter en naturlig gräns för vad jag kan prata med dem om. Så är det också mellan oss och Gud. Vår begränsning sätter en gräns för vad Gud faktiskt kan tala med oss om. Och det handlar alltså inte om någon ovilja då från hans sida. Utan det handlar om att vi trots allt är skapade. Så det är en konsekvens av det här att Gud vet allt. Han vet saker skapelsen inte kommer att veta. En annan konsekvens av att Gud vet allt, det är att Gud vet allt om det onda, men han är inte ond. Och det är någonting som jag ska utveckla mer när vi så småningom kommer in och talar om Guds karaktär. Så ska vi gå in mera på den typen av frågor. Men att Gud vet allt, alltså det innebär ju då med nödvändighet att han vet allt om det som han också är emot, så att säga. Att Gud är emot det onda. Gud är inte ond, men han vet allt om det onda. Annars vet han ju inte allt. Så det är också en konsekvens då av att Gud vet allt. En annan sak som jag vill ta upp här innan vi slutar för idag. Det är skillnaden när vi talar om Guds kunskap här. Så är det viktigt att göra en skillnad mellan, och nu tar jag det här utifrån hur vi människor ser det. För vi människor, vi talar om till exempel förutvetande. Det vill säga att veta saker om framtiden. Och det gör vi ju utifrån det här som jag sa, att vi är tidsbundna. Dåtid, nutid, framtid. Va? Därför kallar vi det för förutvetande. Det är ett begrepp vi kan då tala om, att det finns en kunskap om framtiden som är sann, som är korrekt, förutvetande. Det andra är ett ord som vi kan kalla förutbestämmelse.
Och då är vi mer inne på det här med programmeringen, som jag sa förut. Att det som är förutbestämt är programmerat så att det kommer att uppnå ett visst mål eller ett visst syfte. Det går obönhörligen mot det, därför att det är programmerat på det sättet. Och det jag bara vill lyfta lite på här är att jag tror att det är både viktigt och nödvändigt att se skillnaden här mellan å ena sidan Gud vet allt. Det betyder att han vet allt om det vi kallar framtiden. Men bara för att Gud vet allt är inte detsamma som att han nödvändigtvis också är orsaken till allt. Och här kommer vi in på det här med fria viljan igen då, som jag ska ta upp nästa gång vi träffas. Men får bara snudda vidare nu. Därför att Gud har gjort människan till sin avbild, att vara lik honom själv, så är människan visserligen väldigt begränsade omständigheter, men människan är i vissa avseenden sin egen orsak. Jag har en vilja, jag har ett förstånd, jag fattar beslut. Hänger du med nu? Och därför så är det fel att dra den slutsatsen att allt som sker i den här världen är på något sätt förprogrammerat av Gud. Det är inte det, utan det är en interaktion, som jag sa. Och det som pekar på det är till exempel alla de många tillfällen i Bibeln där Gud säger om ni. Varje gång Gud säger om ni så förutsätter det ett val. Och det förutsätter också att det inte är givet vad som kommer att hända. Om ni förblir i mitt ord så är ni i sanning mina lärjungar. Betyder det att automatiskt alla kommer att förbli i hans ord? Nej. Om ni förblir i mitt ord så är ni i sanning mina lärjungar. Och det är väldigt uppenbart då att det är mycket som sker i den här världen som inte är i enlighet med Guds vilja. Annars skulle ju inte Gud ha något emot någonting som sker. Såklart. Och han skulle inte heller lära oss att be, ske din vilja så som i himlen, så också på jorden. Vad ska vi be det för om det redan är så? Och ytterligare, om Guds vilja redan sker på jorden nu så kommer himlen inte vara något annorlunda än jorden. För Gud har ju inte en vilja där uppe och en annan här nere, så att säga. Utan är jorden så ond och komplicerad och jobbig som man kan uppleva den, så kommer också himlen att vara det. Om det är så att allt sker enligt Guds vilja. Så att det finns många saker och grundläggande saker att ta på här och förstå här. Att det är den här interaktionen. Att vad som sker här på jorden har inte bara Gud som verkande orsak. Det finns andra orsaker som också påverkar. Kallat du och jag. Och det medför då, som jag sa, att allt är inte därmed förprogrammerat. Det vill säga, allt är inte förutbestämt hur det ska bli, vad som kommer att ske och så vidare. Men att Gud däremot har kunskap om vad som kommer att ske, det är en annan sak. För det har han. Och det här är ju, det går ju, höll jag på att säga, klampa in hur djupt som helst i de här sakerna. Men jag vill nöja mig med, jag är väldigt nöjd om vi kan bara se det här och landa i det, att det är en skillnad mellan förutbestämmelse och förutvetande.
att det å ena sidan absolut är så att Gud vet allt, också allt som kommer att ske. Men att det inte nödvändigtvis innebär att Gud har förutbestämt, det vill säga programmerat allt att ske som sker. Om vi kan klara av och hålla isär de två begreppen så är jag jättenöjd. Jag tror att det är verkligen viktigt både för att förstå Gud och, höll jag på att säga, för att förstå resten av Bibeln också. För Bibeln blir helt obegriplig om allt är programmerat. Om vi däremot har ett ansvar eller en frihet som innebär att vi har ett personligt ansvar, då blir helt plötsligt allt väldigt begripligt. Men mer om det nästa gång. Innan jag slutar, jag har en minut på mig eller så, så ska jag också säga det här till det här. Alltså det jag säger nu, det är den ena sidan, att det finns en interaktion mellan Gud och människa. Gud är inte nödvändigt alltings orsak i våra liv och det som sker. När jag har sagt det så måste jag ju å andra sidan också säga att det finns saker som är förutbestämda från Guds sida sett. Alltså det finns ett Guds rådslut. Gud har en plan. Och Gud har, om det inte vore så skulle det ju inte finnas någon profetia till exempel. Så att det finns saker Gud har bestämt. Men det som är viktigt att se då, det är just det att Gud har bestämt sig för att han ska göra vissa saker. Och därmed kommer han att göra det. Men det betyder inte att han har förutbestämt allt i samband med det. Jag vet att du har varit jätteduktig idag. Inte en enda hjärna har börjat ryka så långt jag kunnat se. Så klarat det här. Men alltså, om vi säger så här, att Jesus Kristus ska komma tillbaka, så är det något Gud har förutbestämt. Vilket innebär att det kommer att ske vare sig människor tror på det eller inte. Det kommer att ske vare sig människor ber för att det ska hända eller inte. Det vill säga, det är bestämt i Guds rådslut. Och när Guds tid är för det, så kommer det att ske. Det är ett exempel på en förutbestämd sak. Men om du och jag, så att säga, kommer att vara med honom eller inte då, det är en annan fråga som inte bestäms av Gud. Utan där har vi någonting med det att göra också. Det vill säga, var kommer jag att stå i förhållande till att han kommer tillbaka? Då kommer det in på det här området. Där det inte bara är Guds val som är avgörande, utan mitt val är också inblandat i det. Och därför har vi både och när vi tittar in i Bibeln. Vi har den här sidan att det finns en förutbestämmelse. Det finns ett Guds rådslut. Det finns en Guds plan. Gud vet vad han vill och Gud vet vart han är på väg. Men å andra sidan, så innebär inte det att allt är programmerat för det. Det innebär inte att allt i detalj är förutbestämt för det. De här sakerna, som jag sa, klarar man av att se att det inte är ett sorts antingen eller här, utan både och, så hjälper det en väldigt mycket att förstå många saker i Bibeln. Och med det så ska jag släppa dig för idag.